Ja, jag går väl runt lite och kollar här då. Jag har precis landat i Alicante. Där nere i havet. Jag trodde jag skulle ha fått åkt med en tidigare buss, men det fick jag inte. Så nu blir jag kvar här i stund. Jag ska väl gå ett litet varv här. Min buss går inte förrän 12. Men om jag tittar noga där borta så ser den mig faktiskt. Klockan är 20 över 10 nu. Och jag inser att jag har flygplansläge på. Jag går lite här med vagnen, får vi se vad jag ser. Jag vet inte om jag vågar gå in i själva flygplatsbyggnaden. Det känns ingen vidare att gå där in och filma kanske. Ja, jag lär vänta här på min buss. Jag hade hoppats att det är ingen i timmen. Jag kanske gör det också. Jag ska hålla mig här runt klockan 11. Får vi se. Jag vill inte gå in där. Jag sitter där och kan inte så mycket annat faktiskt. Jag var ju här gott och väl till klockan 10. Men min biljett gäller ju först klockan 12. Jag frågade om jag kunde åka med, men det kunde jag inte. Bussarna är fulla, ser jag här. Det är folk som blir kvarlämnade här, sådana som inte har köpt i förväg då. Normalt så går det att köpa ombord på bussen också, men idag verkar det vara jäkligt svårt. Men jag har ju biljett. Men då lär jag ju vänta till 12 också. Jag var här klockan 11 och tittade också på den bussen, men det var ju ingen idé ens att fundera på det. Men jag får vänta. Det är ingenting. Ja, nu är det en busstur här inne. På nästan en timme. I alla filer här så växer det nerium och oleander. Det är ju bara helt underbart alltså. Det är citrustider här nu. Det är skörd. De skördar för fullt, tror jag. Det är ett kargt landskap. Inte mycket trän. Mest buskar, buskstäpp, torrt. Vulkaniskt. Tänkte vi skulle se lite citrus också. Det är ganska vackert ändå. Jag tycker om när det är lite kargt så här. Och där uppe är bergen. Ja, vi är fortfarande på väg in till Torrevieja. Här är det andningsskydd som gäller på bussarna fortfarande. Så jag sitter här nu med en sån här munkavle. Jag vägrar, vet jag inte om jag skulle våga åka på med skotern. Jag
tror det är lite för hög hastighet här för att jag ska ens få åka här. Han gör ju bara 90 min. Ja, nu är vi på väg in här till stan. Jag syns faktiskt en utav Saltsjöra. Det här är en gröna Saltsjön. Quesada. Här bor Mary och Stefan bland annat. Här har jag aldrig varit. Finns det Jysk också? Är närmare hit än till, vad det är, till Punta Prima för mig då? Det är mycket turistboenden här ute. Alla hus likadana. Det är vid Saltsjön, en utav dem. Ja. Ja, vi närmar oss. Borde vi se Carrefour? Jag ser, det måste vara... Vi kommer nog lite in därifrån, ja, måste vi göra förstås. Nu är vi faktiskt väldigt nära där jag bor, men det kommer att ta en stund innan vi kommer dit. Vi slänger skräp lite hur som helst här, gör det. Finns det en... övergiven yta där det inte har byggts någonting ännu, så då slänger de skräp där. Åh, älskade Carrefour. Snart är jag där. Jag önskar Felix vore med nu. Ser jag Carrefour-skylten. Där. Och det här är ett handelsområde som heter Habaneras. Ser vi här. Och Nerium i rondellen. Värsta bilar då. Jag trodde det var stängt här idag, ja. Det ser fasen öppet ut. Där är Habaneras.
Ja, då är jag framme på busstationen i Torrevieja. Så jag kör ut här. Jag ska gå och försöka få mig en taxi, ja. Och så ta en genväg här på baksidan. Kommer jag direkt till där taxibilarna står. Men det är mycket att dra på här. Packningen är inte rolig, kan jag meddela. Men snart är jag över. För denna gång. Det är en väldigt ful stad det här. Där kan ju inte jag gå ens med det här packningen. Och nu hörde jag papegojorna. En munkparakit. Jag hörde dem en gång när de ger sig till känna. Känner igen det där ljudet nu. När Felix var med och bara skrek att det är papegojor, skrek jag. Det slog aldrig fel att komma en flock här. Nu ska vi se här. Här står taxibilarna. Då så, jag ska sluta filma här också och försöka få mig en taxi. Ja, vi åker lite taxi här då. Sorry. Nu är jag här. Gud vad jag har längtat. Vad hör papegojorna? Herregud vad jag har längtat hit. Turkduva hör jag. Mandariner eller vad det är. Hör papegojorna? Det är garn. Nu har jag lite att bära in här. Undrar om jag ska ta den porten istället. Jag tror jag gör det. Nu har jag aldrig nycklar också. Se om det går då. Ja, papegojor. Det brukar ju inte gå. Här får vi se. Nej, ors. Jag tycker jag ser ett par ben där uppe. Jag nästan känner igen. Ja, jag är rädd om med mig grejer här. Den är jävla grinna. Alltså prov en gång till här. Nej. Undrar om det är kant som sitter där uppe. Thank you.
Kent. Tjena. Hej du. Nu kommer jag. Jag filmer här också, så du. Jag håller på och filmer. Jag filmar med kameran här när jag ska göra min entré. Jag har ju längtat så hit. Alltså ja, det ser ut att mulen är på lite. Det ligger väl runt 16 grader där, det är så blåst. Ja. Men det är underbart ändå. Ska vi se då. Helt underbart. Åh gud vad gott det här är. Ja, bara var. Nej. 6 veckor. Ja, 8 januari åker jag hem. 8, ja. Ja. Ja, jag kommer ner igen i februari sen, vet du. Jag kommer ner i februari sen och är här i 4 veckor. Ja. Jag ska gå runt och göra i ordning lite. Jag hör av mig sen. Bra, bra. Nu då. Ja, det är lite bilar där. Tydligen är det en svensk kille nummer 12. Jag har aldrig sett den. 10. 12. Anno Ville. Villenius, okej. Nu närmar jag mig här. Här bor ju jag. Här ska min skoter stå snart. Där är mitt sovrum. Oj, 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 oj. Älskade, älskade, älskade lägenhet. Jag ska ta och låsa upp här. Sen kommer jag aldrig ihåg vilka nycklar det är. Det är ju väldigt mycket nycklar. Ja då. Den hade jag koll på. Och nästa lätt. Det är en speciell nyckel där. Alltså. Jag har inte varit här sedan i juli. Nu ska vi se. Hur det ser ut här inne. Det stod ju min skoter. Så jag satt på elen där jag är här. Så. Och ska jag ta den här lilla kilen där. Och stoppa in det här under. Så. Ja, jag får sopa lite här sen tror jag.
blir ju väldigt mörkt här när de här stålpersiennerna är neddragna. Helt klart. Ja, det luktar gott. Det luktar inte mögel och så i alla fall. Och nu startar varmvattenberedaren, hörde jag. Nu åker ryggsäcken av. Så. Ser hur det ser ut i kylskåpet. Ja. Alkohol finns det. Titt, San Miguel Långburk. Här gör jag så här. Jag lägger en påse med vatten i. I diskon så att inte kacklackarna ska krypa upp. Jag ska ta in väskorna också. Jag tror jag gör så att jag stänger av lite här. Till min lilla uteplats här. Småfåglar då. Ja, det är ju inga roliga fåglar direkt. Det är ju gråsparver bara. Men där var det något annat också. Ja, vi får kolla det sen. Så ser jag ska låsa upp här. Ställa upp dörrar lite. Ja, visst fan, den här också. Så här sitter det också, som vi får skruva bort. Det här är ju en lösning som vi inte kanske har så mycket i Sverige då. Därför jag glömmer bort det varje gång. Varför? Skräp. Jag får gå andra vägen och ta det. Så ta och gå och sätta på vatten också. 24,5 är det här i, på solsida. Ska vi se. Sätter på vattnet ska jag göra så jag kan spola. Jag har precis kissat så att det hade torkat i toalettstolen så att det var. Det luktar lite avlopp, gjorde det. Varför lyser den lampa? Ah, skit jag. Jag ska gå och sätta på vattnet. Är det den, tro? Nej. Här brukar det vara kackelackor. Oj, vad det är. Två grannar där. Ska vi se om vi ser några kackelackor. I simdynor ligger det här, i alla fall. Vilken nyckel är det den? Ja. Springer den upp här? Nej. Inte idag. Nummer 18 är min. Jag drar på här nu. Så det är det, vet du. Så. Jag känner igen det här lilla bakgrundsljudet alltså som är här. Underbart. Det låter precis som det ska. Så jag tar och låser in mig lite här. Nej, det behöver jag inte förresten. Det kan stå så.
Oj, oj, oj. Jag ska slå igen kameran här och så spola och se om det kommer något vatten här. Mm. Nu har vi vatten. Nu har vi vatten i det lilla handfatet. Då kan jag spola toan med. Jag har gjort likadant med golvbrunn här och lagt på en påse med vatten i. Här är vi mitt sovrum då. Ser bra ut tycker jag. En belysning har jag tydligen inte. Jag fattar ju inte det här riktigt än heller. Så då, och vad händer om vi drar i den? Nej, skitsamma. Jag tänder sen. Jag ska ta och öppna den här också. Den där ska jag öppna. Så. Här ska skotern så sen. Och här är badbyxor som vi badade i somras. Idag blir det ingen bad. Jag har glömt så mycket. Den här ska ut. Den här bokhyllan. Jag tänkte att jag såg så här nu och slänga en bit för bit. Badrummet. Och ja, i spegeln. Inga kackerlackor än. Och Felix. Lilla kryp in. Jag tror inte jag ska dra upp ens här. Oj, jag startar den där jäkel. Det kan få vara så där. Jag ska tvätta hans enklare först jag gör. Men jag måste tänka ut ett bättre sätt att möblera på här. För jag behöver in i det här. Garderoberna som är här. Där inne står den gamla dammsugaren och den ska jag kasta. Speglar, det visste jag inte om heller att jag hade. Ja. Titta. Här står han. Skotern. Fin han är. Jag ska väl koppla in batteriet på den här sen också. Ja, jag ger mig där. Det här var min entré efter en otroligt lång väntan. Men nu är jag tillbaka. Jag ska faktiskt ta och gå runt också och fixa den där skiten som var i skena där. Kan ni få det med runt här på filmingen? Ja? Jag hör folk. Ja, de pratar tyska, vet du. Ser den. Vad roligt att se Kant. Jag känner faktiskt inte igen den. Riktigt. Ja, nu är det ju varmt och gott här alltså. Så jag tittar på poolen bara också. Kan vi gå förbi den och vi ändå är här i det här traktra. Och här bor Jesus. Men han är inte här nu. Poolen. Här är han. Tänk att jag kommer inte ihåg när han ska gå ut ens. Och fort den glömmer alltså. Men det är ingen som badar där nu. Jag tror jag har fått några bas i skena där på framsida till uteplatsen. Åh gud vad många timmar alltså sitter där nu. 6 veckor alltså. 6 veckor ska jag få vara här nu. Och en hibiskus är precis utanför mig i stort sett. Den skulle ju behöva klippas den. Jag ska ta och prata med han som bor där. Jag kommer inte ihåg vad han heter nu ens. Titta här. Alltså, här är ju min citrus. Vad fasen är det som växer här då? Det är grejp. Grejp var det här alltså.
Alltså ta den där sen och skär upp den och se om den har att äta eller om det bara är någon sorts prydnadsgrejp. Ja, här bor jag. Här är jag, här är det. Här är bas i Skena. Så. Då lägger jag sop här och plockar lite ogräs och ställer ut bord och ja, förbereder mig lite. Så här ser det ut. Det är i stort sett bara jag och Kant i hela länge här nu. Det är så gott. Just det. Hon som bor här, det är en norsk kvinna. Hon skulle slänga lite grejer såg jag i Facebookgruppen som jag tänkte att det kan jag ta. Oj, det var bra. Hon har röjt här också. Det var jättejärnväxt här innan. Men jag tar och går in på baksidan igen. Jag ser om grejerna ligger där. Jag sa till henne att hon kunde lägga det där. Eller också kanske kan ta taget. Här ligger det inte. Här är blomlådor. Färdiggöt nu. Jag borde hälla jord i. Sen är det spigatter här så jag kan dra ner det. Jag ska gå runt igen. Jag ska ta med kameran. Sätta på mig kartbyxor och så ska jag börja städa. Åh, ordet. Underbart. Jag ska äta lite nötter för jag börjar bli hungrig igen. Titta vad fina blommor. Åh, vad vackert. Tänk när jag kan bo här permanent och ha ett så här i mina leblomlådor. Det här blir bra det. Bougainvillea har vi här. En röd, mörkrosa kanske. Den här trillingblomma på svenska. Det är ju fantastisk idé också. Alltså. Herregud. Vinkar på tyskar på balkongen, må ni tro. Vad skulle jag göra? Jo, just det. Jag skulle titta om jag hade ställt ut de här grejerna här. Jag tror inte att ha, vet du. Vad skulle jag ha sett dem idag? De här möblerna ska jag göra med mig också. Skaffa andra möbler så jag kan sitta här på skuggsida ibland. Det här är, här kommer ni in till mig och här är också mitt då. Och här har jag ju skotern. Under tak. Fast det går att sitta här också. Kanske ha en plats här istället under tak. För på den här sidan är det inte tak. Om det skulle börja regna så. Ja, ja. Vi får se, då får jag väl flytta då. Det regnar inte så ofta här. Vad är 340 soldagar per år eller vad det är? 320 kanske.